Tjo och tjo, har du Joakim? Jo, ja Jocke. Tjena. Nu är det så här att det är helg och det är fredag. Då ska man fredagsmjölmys. Och ofta så brukar man äta tacos. Ett bra förslag. Norrbotten, välkomna!
Småland! Och här har vi en stor röd och vit trupp. Välkomna Stockholm! Ta tryck om vi har aldrig varit med om här. Ja, det är kul, det är kul. Välkommen. Tack
Tack så mycket, Örebro. Och vi välkomnar hem det sista distriktet. Här välkomna Östergötland! From ja, då hälsar vi här varmt, varmt välkomna till invasionen. Är ni laddade? Ja, sista egen halvstol. Ganska bra, ganska bra. Vi ska ha springa in en hel del talare och vi ska ha hela prisutdelningen. Tjej och Kim, jag var Joakim. Det var riktigt kul att se så mycket folk i Stadsparken. Och det lär väl inte hända igen, för det var det säkert sista gången vi såg det. Så njut av filmen. För som sagt, det var nog sista gången det var så mycket folk i parken. Hur mycket? Ja, vad kan det ha varit? En 500 kanske? Mer än 12 personer. Mer än 12 personer, ja. Och ja, vi hade roligt. Det var fick folk från alla... Nästan alla landskapen i hela Sverige. Jag vet inte, Narki var kanske inte med, jag vet inte. Det får ni se på filmen, vad är de så. Men fortsätt att följa min kanal, och även Swedax. Ja, och Kenny Karp. Fan, den jävla lampan! Ja. Jävla ljusare! Ha det bra! Tjingeling! Kan du klippa det? Be right back! Ha en god helg på er! Hej då!